Vi har ett ungt, tungligt lag i Dallas, så att, det ska bli kul att komma dit och ja, köra på och se vad som händer. Hur känns det att stå så här och visa upp Chicagos pokal när du inte kommer till klubben? Ja, jag vet inte. Det här känns ju kanske då som ett avslut för någonting som har varit förut och för mig personligen. Och sen ja, efter det här då kanske gå vidare då lite mer. Så att, ja, det blir en kul grej som syr ihop de tre åren då, som jag har varit där. Så att det hade inte kunnat bli en bättre avslutning egentligen. Och vad som avgjorde klubbytet? Man har ju läst en massa om ett superkontrakt och så från andra klubbar. Nu blev det Dallas. Ja, det är flera faktorer som avgör, men jag tycker Dallas var ett bra lag som på väg uppåt och är unga och hungriga, och det är någonting som är viktigt för mig att spela ett lag som har ambitionen att försöka vinna. Du, i början av din karriär var du lite känd som någon som satt i utvisningsbåsen en hel del. Nu på slutet har det ju varit raka motsatsen. Om jag inte läst fel så är det ju personligt rekord för dig förra säsongen i få utvisningsminuter. Hur förklarar du det? Ja, jag vet inte. Jag har sagt det förut någon gång, kanske jag blev gammal, jag vet inte. Men nej, det är en del som har varit mitt spel. Självklart kanske lite mer aggressiv när vi är yngre. Jag tror att jag spelar mer position och försöker vara på rätt ställe istället för att åka runt och smälla folk och sånt där kanske. Men i stora hela så är inte någonting som jag funderar speciellt mycket på, utan jag försöker spela mitt spel, och sen så utvisningen vill man inte ha allt för många. Det är mer negativt än positivt då. Så att, det är väl kanske någonting bra i så fall. Och nu är du värvad som en vinnare, som en stjärna kanske till det här Dallas-laget, hur känns det? Ja, min roll är väl likadan nu ungefär, var jag än är någonstans kan inte spela så stor roll, utan jag försöker spela bra försvarsspel, inte komplicera saker för mycket, och var en stabil back helt enkelt. Jag tror att det kommer gå ungefär samma sak i Dallas som i Chicago. Och en flytt till Texas nu då, hur blir det? Ja, jag har varit runt på lite olika ställen i Nordamerika, så det här blir någonting nytt, det blir intressant. Det är väl så mycket Amerika som man kan hamna på. Men jag har hört mycket gott om både organisationen och stan och sådär, så att jag tror inte att det blir något.